Det finns hur många varianter av paella som helst. Och i vissa recept så finns det sjukt mycket ingredienser. Men i den här varianten som jag gör nu så är det... Det är inte mycket ingredienser. Det går att räkna på ena handen. Men jag kan lova er att det här är en billig, enkel variant som vem som helst kan göra. Det första man ska göra är att koka upp lite ris. Så jag ska ta och hämta lite vatten här. Och jag behöver en kastrull också. Kom igen, kom igen. Byt upp dig. Till en paella så behöver man saffransris. Och det är det som man ska börja med. Koka upp lite saffran... Nej. Koka upp lite ris. Nu så. Kom igen, kom igen. Så där någonting. Koka upp lite ris. Och ha i lite saffran. Vattnet kokar. Jag har i 4 deciliter ris. Jag vet att man egentligen ska skölja av riset innan man lägger ner i kokvattnet. Men jag glömde bort det helt enkelt. Men i alla fall, nu är det dags att ha i lite saffran. Det doftar jul. Sist jag kände doften av saffran, det var i julas med lussekatter. Fy fan. Men sådär ja. Ner med det. Och så behöver jag en sked för att röra runt det här också. Oblada, oblada. Jag kanske är helt jävla fel nu. Jag har inte någon aning. Det är faktiskt första gången som jag kokar saffransris. Någon kanske kommer gå i taket och säga, så där gör man inte. Men jag gör så här. Så... Le med det. Då är det bara att vänta på att riset, saffransriset, ska bli klart. Och det kommer ta en stund. Nästa steg kommer efteråt. Så vi hörs när riset är klart. Okej, då är riset klart. Det är fortfarande lite vatten kvar i botten så... men vi ställer undan kastrullen för stunden. För man behöver riset med lite vatten i. Nu är det dags för stekpannan. Jag ska ha i lite margarin. Sådär. Dags att sätta på sådär någonting. Och fan, det är svårt att göra det. Fan. Obladi, oblada. Oj, det var lite väl mycket kanske. Men det får duga. Olala, Det som händer nu är att jag ska steka riset med lite grönsaker. Jag köpte en sån där påse med ärtor, majs och paprika. De är väldigt behagliga, enkla. Och lite räkor. Hur mycket kan det här vara? En handfull, drygt. Och nu så har margarinet smält så att det är väl dags att ta i lite av de här grönsakerna. Så där någonting kanske. Jag tror att jag ska räcka, jag är inte helt säker. Det som händer är att jag ska värma upp allting. Sen är det klart. Och svårare än så är det inte. Det här är den billigaste och enklaste varianten av paella som man kan göra. Jag tror att jag kan gå in med riset nu. Ja, man ska koka riset tillsammans med allt. Men ut då, sådär. Fan, jag behöver 2 händer egentligen. Men i alla fall. Nu är riset här i. Ska ta och röra om lite. Jag väntar en stund med att ta i räkorna. Ska ta och röra runt det här ordentligt först innan jag har i räkorna. Eller jag kanske borde ha i räkorna nu på direkten. Sådär. Så ja. Och jag kanske borde sänka graderna lite också. Och kanske en liten tillskvätt av margarinet här. Jag känner mig ganska nöjd hittills. Och ja, det här är min paella. Det är nog den enklaste, billigaste och snabbaste som man kan göra. Jag tänkte liksom köpa
någon form av kyckling och steka ner i det här. Men grejen är att jag har lite fobi för kyckling just nu. För men, ni kanske har... ni har nog inte missat den här skandalen med kronfågel. Jag tror att det här är klart nu, så jag ska ta och flytta det från plattan och sen ska jag ta fram en tallrik. Som ni kan se så är bilden helt ur fokus när jag skulle provsmaka av paellan. Jag ber om ursäkt, jag vet inte fan vad som händer med kameran egentligen. Jag sitter fortfarande och käkar på paellan, den blev väldigt god. Och det som jag sa var att det var så himla gott med saffransris och grönsakerna och räkorna. Allting passar ihop. Och jag sa det att det enda tipset som jag har, alltså det hade varit gott om man hade haft i någon kyckling eller köttbit. Det hade gjort rätten extra special. Det är väl det enda som fattas. Men att äta det här som det är, med lite räkor och saffransris och grönsaker. Det är, ursäkta. Det är så himla gott. Det här är nog den enklaste, billigaste och snabbaste varianten av paella som man kan göra. Det här går jättefort att göra. Det är jätteenkelt, det är billigt. I alla fall, det var allt för den här videon. Ni får ha så bra så hörs vi när vi hörs. I'm over and out. Peace and love.